Då fortsätter vi med bråkräkningen. Vi ska se hur man multiplicerar ett heltal med ett bråk. Här har vi 3 gånger 2 femtedelar. 3 gånger ska vi ta 2 femtedelar. Det skulle man ju kunna tänka sig och tänka i huvudet att då borde väl det bli 6 femtedelar eftersom jag 3 gånger ska ta 2 femtedelar. Samlar jag ihop de här femtedelarna nu, ja då har jag 6 stycken femtedelar. En snabb regel för att göra detta då, om jag har ett heltal gånger ett bråk, så är det att heltalet kommer att multipliceras enbart i täljaren. Jag får 3 gånger 2 i täljaren. Och så har jag mina femtedelar och så räknar jag ut att det blir 6 femtedelar, precis som här. Vill jag inte ta till den snabbregeln så kan jag alltid använda regeln för multiplikation av 2 bråk. Det kan jag göra om jag skriver om heltalet, 3:an, till ett bråk. Alltid när jag har ett heltal, 3 hela, så går det att skriva som ett bråk genom att skriva att jag har 3 stycken endelar. Hade jag haft 4 hela så är det samma som 4 endelar. Men nu var det ju då 3 hela som skulle multipliceras med 2 femtedelar. Skriver jag då om de här 3 hela som ett bråk, då kan jag bara lägga till den här divisionen med 3 stycken endelar. Och sen använde jag regeln för multiplikation av 2 bråk som sa multiplicera täljaren för sig och nämnaren för sig. Och då får jag ju återigen mina 6 femtedelar som jag har fått nu på 3 olika sätt. Den här sista metoden är ganska vanlig att man använder sig av. Den här tekniken med att skriva om ett heltal som ett bråk kommer vi ha nytta av också när vi jobbar med divisionen. Så den är inte så dum, den här varianten. Däremot är ju den här snabbvarianten naturligtvis också väldigt bra. Och nu kanske vi behöver säga någonting om det som kallas blandad form. För det var kanske någon som tyckte här nu när jag fick 6 stycken femtedelar. Varför skrev hon inte om det då som en hel och en femtedel? Det hade jag kunnat göra. Så fort min täljare är större än nämnaren så har jag ju mer än en hel. 5 femtedelar, det är en hel och sen har jag ytterligare en femtedel. Och varför gjorde jag inte detta då? Jag hade kunnat göra det. I boken gör de eventuellt det och skriver om det. Men jag ska förklara varför. Varför gillar inte jag då det här med blandad form när det står så här en hel och en femtedel? Jo, det är för att när jag har blandad form, då menar jag ju att jag egentligen har en hel plus en femtedel. Och samlar jag ihop det här så en hel, ja om jag nu har femtedelar där så vill jag ha den hela också i femtedelar. Och en hel är ju då 5 femtedelar så jag skriver om det igen. 5 femtedelar plus en femtedel. Då kommer jag till de här 6 stycken femtedelarna. Och den här bråkformen, det är faktiskt den enklaste formen. Den här blandade formen, det är inte den enklaste formen. Och varför jag nu inte tycker om den, det är för att den innehåller egentligen ett osynligt plus. Ett plustecken som man inte skriver ut. Och detta förekommer enbart i matematiken i detta fallet just med den blandade formen. Annars är det väldigt vanligt med osynliga tecken, men då är det inte plus utan då är det alltid en osynlig multiplikation. När vi kommer till algebran sen så kommer vi
hela tiden och tänka att när det fattas ett tecken, då är det alltid ett osynligt tecken, men det är alltid en osynlig multiplikation. Och det här är ganska vanligt med de här osynliga multiplikationerna i algebran. Så därför är det lite farligt att någon gång vid ett enstaka tillfälle att det då finns ett osynligt plustecken istället. Därför är inte den blandade formen bra, i alla fall inte när man har kommit till matte 2 och matte 3 och man ska jobba mycket med algebra. Så jag kommer inte att jobba med blandad form, utan jag nöjer mig med enklaste bråkform. Då har vi haft regler för addition och subtraktion och regler för multiplikation av bråk. Och då är det ju på sin plats att varna för så att man inte blandar ihop de här reglerna då. Vi repeterar, vid addition och subtraktion, då var det tvunget att man fick gemensam nämnare innan man samlade ihop och adderade eller subtraherade. Gemensam nämnare fick ni genom att förlänga på det här viset. Och när ni hade fått gemensam nämnare, då var det bara att samla ihop hur många tolftedelar ni hade i detta fallet. Tolftedelar. Och då blir det ju bara täljarna som adderas. Så vid addition och subtraktion, gemensam nämnare, ni måste förlänga till gemensam nämnare. Det slipper ni vid multiplikation, där fanns en enklare regel. Vid multiplikation av två bråk, då var det tillåtet att multiplicera täljarna för sig och nämnarna för sig. Så detta gick lite snabbare. Och eftersom detta var lite snabbare och lite enklare så frestar det till ett vanligt fel. Och ett vanligt fel är detta, att ni när ni räknar addition med två bråk plötsligt får för er, ja men det funkade ju bra att lägga ihop täljare för sig och nämnare för sig och få detta till 3/7. Och det är farligt. Det är för att denna regeln ser ut som den gör, så tror man att det funkar lika bra vid addition. Det gör det inte. Vid addition, gå tillbaka upp hit. Vid addition måste ni förlänga så att ni får en gemensam nämnare. Sen samlar ni ihop. Då ska vi gå vidare till division. Och titta på regeln som gäller om jag vill dividera två tal skrivna i bråkform. En division är ju en omvänd multiplikation. Och multiplikation med två bråk, den var ju enkel. Så tricket här nu i regeln, det är att den här divisionen går att göra om till en multiplikation istället. Men om jag byter räknesätt här från division till multiplikation, om det nu är omvända räknesätt, så måste jag också vända på någonting. Och det jag vänder på, det är täljaren och nämnaren i det nedre bråket. De kommer att byta plats. Fyran hamnar där uppe, trean där nere i detta fallet. Sen när jag kommit över till multiplikation, då gällde ju den enkla regeln. Täljare multipliceras för sig, nämnare för sig. Och resultatet här blir 4/9. Så den här regeln kan jag ha då om jag vill dividera två bråk. Jag kan gå över till en multiplikation om jag byter plats på täljare och nämnare i det nedre bråket. Detta kallas också för att invertera det nedre bråket. Vi provar regeln på ett exempel till. Då har jag 2/5 som jag vill dela med 1/4. Då låter jag 2/5 stå kvar. Divisionen blir en multiplikation. Och sen, nu när jag byter räknesätt, så måste jag vända. Och då vänder jag på det nedre eller sista bråket. Täljare och nämnare byter plats. Sen multiplicerar jag ihop. 2 gånger 4 är 8.
Och 5 gånger 1 är 5. 2, nej, 8 femtedelar får jag. Känner man att man tycker att man inte riktigt vågar lita på den här regeln och tycker den verkar märklig, så kan man ju testa den här, kan vara bra. Gå över i decimalform och testa med miniräknaren. 2 femtedelar i decimalform, det är 0,4. Dividera 0,4 med 1 fjärdedel som i decimalform är 0,75. Då kommer ni att få 1,6. Och 1,6, det är precis vad 8 femtedelar är i decimalform. Så att ni kan se att det stämmer. I sista exemplet här ska vi nu dela ett bråk med ett heltal. Och då är det bra att ta till det här tricket igen. Det finns en regel för division med två bråk. Så skriv om det här heltalet till ett bråk. 6 hela är detsamma som 6 stycken endelar. Och så fort ni har två bråk, då funkar regeln. Första bråket står kvar som det gjorde från början. Divisionen blir en multiplikation. Och det nedre bråket, där låter jag täljare och nämnare byta plats. Så då hamnar det en etta där uppe och en sexa där nere. Och då får jag 2 stycken 42 delar som jag kan förkorta och få en 21 del. Vi ska säga någonting om bråk och negativa tal. Ett bråk var ju en division som jag inte har utfört. Och i en division hade ju antingen täljaren eller nämnaren kunnat ha varit ett negativt tal. Har jag ett negativt tal antingen i täljaren eller nämnaren på ett bråk, då blir ju själva bråket någonting negativt. För i en division var ju olika tecken gav negativt resultat. Och då skriver jag ofta minustecknet framför bråket för att markera att detta blir minus 3/4, ett negativt tal. Eller i decimalform minus 0,75. Hade det varit ett negativt tal både i täljaren och nämnaren på den divisionen som jag inte hade tänkt utföra då, för jag kanske vill svara i bråkform, då blir detta positiva 3/4. För i division så tog 2 minustecken ut varandra och gav ett positivt resultat. Så antingen positiva 3/4 eller positiva 0,75. Och bråk och potenser då? Ja, det funkar som vanligt. Ska jag ta bråket upphöjt till en tredjedel, då ska jag ta bråket 2/3 och gånga med sig själv så många gånger. I själva verket hade ju detta varit detsamma som att direkt skriva att jag ska ta täljaren 2 upphöjt till 3 och även nämnaren 3 upphöjt till 3. Sen kan jag räkna ut vad detta blir om jag vill också förstås. Då får jag 8 27-delar. Så ska jag ta bråket 4 femtedelar upphöjt till 2. Så behöver jag inte gå den här långa vägen. Jag kan tänka att täljaren ska tas upphöjt till 2. Och nämnaren ska tas upphöjt till 2. För hela bråket skulle tas upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2, 16. 5 upphöjt till 2, 25. Här är ju återigen parentesen nödvändig. Hela bråket skulle tas upphöjt till 2. Har jag inte parentesen så det istället ser ut så här. Ja, då sitter den tvåan bara på fyran. Det är inte hela bråket som ska tas upphöjt till 2 utan bara täljaren. 4 upphöjt till 2 är 16 och det ska delas med 5. Så 16 femtedelar. Så stor skillnad om jag har parentes eller inte. Det var sista filmen om bråk. Den tar slut här.